Vi är inne på övertid. Borde varit avblåst för fika för länge sen. Men det rör på sig där borta och vänta, nu avlossas en stenhård gipsskruv. Den kommer in högbana tvärs över planen, högt över normal takhöjd. Och det här är inte sant! Den sitter som en smäck i gipset! Trots att ramverket var förspikat med 3-tumsplank så åker skivan upp med en direktskruv. Där satt den! Vilket lag vi har! Kom ner från läktaren och var med i spelet. Just nu värvar vi inför kommande säsong. Bli medlem i Byggnads.